men det här blir skönt. Ja, fantastiskt. Åka ut på lite Helt fiskeäventyr. fantastiskt. Och vilken dag vi fick. Ja. Det var ju... Och inte en våg. Nej, jag menar det. Tack för det. Ja, men det gäller att boka rätt dag liksom. Precis. Jag kör ju heltid som fiskeguide. Ja, till varje dag. Ja, med 5 dagar i veckan typ. Ja. Så att det är mitt heltidsjobb. Så att det är många timmar på vattnet. Ja. Men jag är uppväxt i skärgården. Så vi har ju landställe utanför här som vi alltid har varit på i alla år. Så att, Och du har inte alltid kört catch and release? alltså när jag var liten, det här är ju, vad kan man säga, 80-tal då. Möjligtvis början av 90-talet. Då fiskade man ju, så tog man ju upp den fisk. Men å andra sidan så, som jag växte upp, då var det så här, dels vi fiskade aldrig på leken. Det var bara common sense. Ja. Alltså det var bara så här, nej men man fiskar inte i lekviken. Nej. Vi rodde dit och kollade på gäddorna. Ja. Det stod ju så här 15 kilos gäddor inne. Och sen så när man fiskade fick man 4 gäddor, då åkte man hem. Vi har ju haft en nedgång på gädda de senaste 15 åren i varje fall, som var riktigt stor nedgång. Det är för att vi har ju så mycket säl in och jagar inne i skärgården som de aldrig har varit förut. Så att de predaterar så hårt på gäddan. Så att ja, det är så lite kvar av beståndet. Så nu försöker man skydda liksom det beståndet som är kvar. Men bara jag flyttade hit för 13 år sedan, typ innan sälarna riktigt kom in här. Då kunde vi fiska, ja, därifrån vi startade, så ut till den här udden, då kunde vi få 10 gäddor. Alltså bara så här, det var liksom inget konstigt med det. Det stod en gädda i varje vass. Och nu om man fiskar här, då är det så här, ja, kanske får en gädda om man har tur. Så vi räknade på att ungefär 80% av beståndet försvann på 2 år. Så ni kollar framåt nu. Kolla nu, här ligger skarven, nu har de ett strömmingsstim under sig. De vandrar ju upp från Europa. De här är ju asiatiska skarvar. Så det är kinesisk mellanskarv, heter själva arten. Men alltså mellanskarv är fel för att den är lika stor som en stor skarv. Ja, men då vill man ju också ha lite drag med sig. Så det är viktigt att välja på. Wow! Varför måste du ha så många? Ja, men du vet, det här är ju liksom... Det här är ju också nördarnas nörd, eller vadå? Ja, men det är ju... Det här är ingenting med fisk att göra. Inte? Utan det här är ju nörderi liksom. Okay. Du vet, ja. Jag brukar säga att ju mindre fisk man får, ju mer drag köper man. Det var ingen bra, va? Nej. Men du gör inga egna eller så? Jo, jag gör mycket du eget gör också. Det? Ja. De olika färg, vad ska det vara? Ska det men vara här en ska liten se ut. sill? Ja, en liten... Eller? Här är en strömming liten... heter det här. Ja, men det är väl en liten strömming, eller hur? Här ser man att den är vältuggad, så är det. Mm. Här är gäddan har bitit på. Så att den här har fiskat bra den här veckan då. Så har vi fått mycket gädda på den där. Okay. Så den var ny i början av veckan, men nu är den vältuggad. Händer det att du kommer hem utan något? Ja, det är klart det händer. Det händer alla fiskare. Det är liksom charmen med fiske. Men nu provar vi. Känner du redo? Ja. Ja. Jag? Ja, det är klart du ska fiska. Kom inte ut med en guide och inte fiskar. Osh! Okej. Skojar du med mig? Nej. Men jag tror att det gör ont på dem. Men det gör det inte. Fast men det gör väldigt ont på oss när vi sätter in fingrarna i munnen. Men har man inte kollat det att fiskar känner smärta? Ja, alltså grejen är så här, jag kan inte säga att häromdagen så fick vi samma gädda. Vi släppte i gäddan, kastade ut igen och så kom samma gädda igen. Ja, inte så jätteglad. Smart, och sen kan man säga så här, du vet att den är glad men inte att den inte känner smärta. Den var jätteglad. Den ville jättegärna äta upp det draget. Det var liksom, det var samma drag igen. Så jag vet inte liksom om de är sådär jättebrydda, om jag ska vara helt ärlig. Nej. Jag kan säga så här, tänk att de äter abborre. Ja, som är lite sticksig menar du? Lite sticksig. Ja. Alltså det är en fena som är sådär med liksom 5 nålar som sticker upp. Och de smackar ju bara på dem där som ingenting. Ja. Så när du kastar, andra handen bak. Och sen siktar man, det är som att kasta en sten. Man ska inte titta på vattnet för då kastar du rakt ner i vattnet, utan sikta på trädet. Det är som att man ska liksom kasta igenom, förstår du? Så siktar man på trädet och kastar iväg. Alltså folk förstår inte hur bra det har varit. Jag har ju varit med ända från början när det var riktigt bra.
alltså på 80-talet liksom. Då började sälarna leta sig in i skärgården för att det börjar bli ont om mat för dem också där ute. Gäddan blivit en perfekt proteinkälla så de går in under lek då och det är det som ställer till det. Ja, vad ska man göra då? Nej, men alltså du måste ju få bort det här trålfisket. Det är ju vansinne att hålla på att tömma hela... Jävlar! Jag ska inte svära men det var igen samma gädda. Lite för okoncentrerad. Ja, jag fattar. Du ska få... Ja! Då tar vi en sån här lite lugnt. Det ser ni här. Det här är nog sälen tror jag. Eller om det är skarvnäbben som har nypt i där. Ja. Så är det. Och sen så har den ett bett här. Jag ska rensa den här på iglar. Iglar? Ja, det ser. Alltså här är en bit. Du ser att den har bit. Nej men det här är ingen fara i. Inte? Nej det här är naturligt. De har det när de står still och vilar. Så att de ruskar dem av sig. Så att det här är liksom ingen fara för gäddan. Nej. Det ska man inte vara orolig för. Utan det är helt normalt. Det har de, det är som all vilande. Till och med höringen får det där på vintern. När den står. Okay. Jag tänkte att de inte ska vara i såret kanske. Så här ser man. Mm. Jag försökte checka upp den stackaren lilla rackaren. Men han överlever eller? Ja, vi ser där bak också biten. Mm. Men sen ska man veta att också många gånger så... Om du ger mig tången där bakom dig, det är bara den här svarta. Eller den går jättebra. Eller den här menar du? Många gånger så de biter på varandra otroligt mycket under leken. Alltså Ja, för gädda äter väl gädda? Ja, visst, de är ju riktiga kannibaler. Så hur vet men det här är inte gäddbett, det Nej. ser man. Jag tror att det här är en skarv, jag är nästan helt säker på det. Mm. Här ser man näbbens spets, ser du det? Ja. Den har ju som en krok. Ja. Så han har försökt, de vill ju ta den framifrån. De vill ju kunna svälja med huvudet först. Så oftast ligger betten på skallarna. Men kolla på mig. Hej gubben. Ja. Vilken tur att det var en snäll fiskare som kom och fiskade upp dig. Så här, det här kan däremot vara lek. Vart de nafsar där bak, ser du det? Ja. På fenan menar du? Men vi fick ju en gädda i förrgår som den hade en större gädda än så där som den spydde upp vid båtkanten. Nej. När vi fick in den. Hade den i svalget. What? Så nu låter den här gå så inte den är uppe för länge. Ja. Så, han fick ju liksom en rengöring, såg du det? Han fick liksom lite igelrengöring här. Men att du fick den på första. Morgonstädningen. Ja, precis. Trålarna då. Ja. De fiskar upp torsken, de käkar strömming och sen fiskar de bort strömmingen som liksom håller undan spiggen då. Så blir spiggen nästa. Och det är också så här roligt, jag gillar den här människans lösning, det är så här, men vet du vad vi gör? Vi tar ännu mindre maskor på trålarna så trålar vi upp spiggen också. Men, sluta bara tråla! Vad är problemet liksom? Ni vet ju vad ni gör fel. Alltså de vet ju att de gör fel. De är fullt med, det är 2022, de vet så här, vi fiskar sönder bestånden. Det vet de. Men det är bara att liksom aktieägarna i liksom... Fast det är politikerna som har bestämt att de får. Tror inte du Tror inte de sitter med handen i syltburken eller? Det är klart de gör det. Det borde ju vara så här, naturen har den här resursen, vi ska bara ta av räntan. Så vi inte påverkar ekosystemet negativt liksom. Det borde ju sätta standard. Inte hur mycket fisk man kan fånga.